Sommaren är nära och vi går snart in i semestertider där många passar på att ta ledigt. Under sommarsemestrarna syns dock ofta ökningar av flera typer av bedrägerier. Framförallt bedrägerier där företagen luras att byta leverantörer och kundernas betalningsuppgifter. Genom ändringar i systemet betalas då stora summor ut till bedragarna istället för till rätt mottagare. Distansarbete, både under pandemin men också under semestrar, innebär ofta att inarbetade rutiner kastas omkull. Flera bedragare än någonsin försöker utnyttja detta. Och det gäller verkligen att vara vaksam för att inte luras av deras allt mer förfinade och sofistikerade metoder. Några råd för att undvika att luras av kriminella personer i sommar. 1. Se först och främst till att era anställda känner till olika sorters bedrägerier och hur dessa kan gå till. 2. Ha tydligt beskrivna procedurer för betalningar. Betala aldrig ut pengar utan först verifiera att begäran var riktig. 3. Var försiktig med länkar i e-mail och att vara uppmärksamhet på om det är någonting lite konstigt med språket i kommunikationen. 4. Etablera en så kallad SPOC, Single Point of Contact, så att ni vet att ni har ett ställe hos er leverantör som ni kan kontakta kring betalningsfrågor för att säkra upp att förfrågan är på riktigt. 5. Var uppmärksam på om något är onormalt eller på något sätt utanför de vanliga ramarna. Och den 6:e punkten. Tid är en faktor. Om pengar har gått iväg, ta genast kontakt med banken. Om du är osäker, ring oss på banken. Vi hjälper dig.